kokainarbetare som vi inte hade i fjol. Det har vi i år i alla fall. Vi behöver avliv värn. Jag lämnar ordet över till Zacken. Tack för det. Då kan jag ju börja med att presentera mig själv först och främst, så ni vet vem jag är. Fredrik Zackon heter jag. Är här och representerar Kullabygdens lantbruksmuseum som vi har uppe vid Höganäs, nordvästra Skåne. Och nu tänkte jag bjuda på en liten stunds underhållning här med lite traktorparad och presentationer. Och först ut i paraden så har vi en BM 470 Bison. Den ägs av Ivar Nilsson. Den är årgång 1959, 79 hästkrafter och väger 4500 kilo. Det här var en riktig stordragare på lantbruket när Volvo släppte denna. Tack för det, Ivar! Nästa man ut är Lennart Svensson ifrån Klippan. Han har en Volvo T36 med en gödselspridare efter, med diverse jordbruksredskaper. Traktorn är från 1957, den har 45 hästkrafter, 1800 varv, den har 5 växlar och en back, väger 2550 kilo. Nästa man ut är Ulf Snittén med en Farmal 300, väldigt udda Farmal-modell. Den är från 1955, tillverkad i USA, 37,5 hästkraft, fyrcylindrig på 2150 kilo. Tackar! Nästa man är Erik Nilsson från Tommelilla. Han kör med en Volvo BM Mini. Tillverkningsår 1967. Den är på 16 hästkrafter, en cylinder, väger 300 kilo. Och efter har han en perfekt åkervagn, eller något annat. Tackar! Här har vi en dam som heter Matilda från Tommelilla. Hon kör en Volvo Buster 320. Tillverkar 1962 av Volvo. Varvtalet är 2200 varv, trecylindrig Perkins dieselmotor. Tack för det! Nästa man är Lars-Ingvar Larsson från Löverhöd. Han kör en Forsson Dexta från 1958, tillverkad i England. Den är på 32 hästkrafter, 2100 varv, har en cylindervolym på 2,4 liter och en trecylindrig motor. Traktorns ungefärliga vikt är 1500 kilo. Tack för det! Nästa man är Gunnar Bengtsson från Tommelilla. Han kör en BM 20 från 1947. Den är på 40 hästkrafter och väger 2650 kilo. Denna traktorn har en tvåcylindrig tändkulemotor som man måste förvärma med blåslampa innan traktorn startas. När denna traktorn kom ut 1944 så var det i stort sett det största man kunde ha. De gick väldigt ofta som trösktraktorer och så vidare. Sitter en remskiva på sidan av traktorn som man använde för att driva tröskverk och sågverk och så med. Och 40 hästkrafter 1944 var väldigt mycket. Tack för det! Den är på 22 hästkrafter och har en fyrcylindrig fotogenmotor. Den väger 1250 kilo. Mycket vacker traktor. Sen kommer Lotta Arndt från Löderöd med en John Deere 5020. Det här var ju en riktig superstordragare. Den är tillverkad 1964 i USA, där alla jordbärarna kommer ifrån. Den har en sexcylindrig motor på 130 hästkrafter.
2300 varv toppar den. Vi har ingen viktuppgift, men det står att den är tung och det får vi hålla med om. Tack för det! Nästa man är Hans Nilsson från Skåne-Tranås. Han kommer att köra med BMW Plowbite. Den är tillverkad 1940 i England av encylindrig jappmotor. Till de här små traktorerna fanns alla möjliga redskap. Det fanns plogar och harvar och radhackor och allting som man kunde tänkas behövas i ett mindre lantbruk eller trädgårdsmästeri. Tack för det! Lars Andersson från Tomelilla. Han kör med en Farmal BMW Super, en diesel från 1954. Den är på 50 hästkrafter, har fyrcylindrig motor, väger 3700 kilo. Även denna på den tiden var både en snabb traktor och en stor stark traktor för lantbruket och gick oftast ihop med treskäriga plogar på de flesta jordar. Tack för det! BM Victor från 1960. Det var väl BMs lilla modell när den kom ut. Då fanns ju Victor 36an och 55an. Så detta var lillebrorsan. Den har en tvåcylindrig dieselmotor och blev känd bland annat för att den var extremt bränslesnål. Denna här är tillverkad 1960. Tack för det! Nästa maskin, det är en John Deere modell R. Den är på 52 hästar och har en tvåcylindrig dieselmotor. Det är lite udda med den här traktorn, det är att den har en ponymotor som startar den. Det är alltså så att för att dra igång den här stora dieselmotorn så sitter den en liten bensinmotor som i sin tur startas med en elmotor. Och det är alltså, när du drar igång den här lilla bensinmotorn så ska du varva upp så mycket du bara kan och sen slår man in den så den drar igång den stora dieseln. Det här var en hemskt udda modell i Sverige. Det såldes några stycken, men som sagt väldigt udda och dyrt på sin tid. Tobias Persson kör. Tack för det! Nästa traktor är en Lans. Det är 2806. 28 hästkrafter och har en cylindrig dieselmotor. Lansarna är ju kända för sina tankkalvar, men när den epoken tog slut så gick de över och gjorde i stort sett samma traktor, fast de gjorde det som en direkt diesel. Detta är en av dem, också lite udda traktor i Sverige. Det fanns några stycken, men inte så vanliga. Sebastian kör, tack för det! Nästa traktor ut är ytterligare en Volvo Victor. Den har då sin tvåcylindriga bränslesnåla dieselmotor på 31 hästkrafter. Den toppar 2000 varv. Denna är tillverkad 1959. Första exemplaret av den här traktormodellen kom ut 55 och det sista 61. Det är Jimmy Pihl som kör denna. Tack för det! Här har vi föregångaren till den förra Lansen vi såg som kör en traktor fram. Detta är en Lans 25 med tändkulemotor. Här måste du använda en blåslampa. Om man ser framme i fronten på traktorn så är det en liten kula som sticker ut. Under den värmer man med gasol eller en blåslampa i cirka 10 minuter för att den ska bli varm innan man kan dra igång den. Och då använder man ratten faktiskt för att starta traktorn. Björn knäpper av, den stoppar man in i svänghjulet och drar igång traktorn på det viset. Det är Björn som äger den och det är Björn som kör den, tackar! Nästa traktor fram, det är en Farmal F12 av tidig modell 1934. Den har fyrcylindrig fotogenmotor på 14 hästkrafter. Denna traktor har originalplogen på också. Anledningen till att man gjorde så här med traktorerna, det var ju för att få den höga frigången. Just denna traktorn kommer utifrån Nyhamns läge. Den har gått på en plantskola. Köptes ny dit 1934. Och idag är det vi som innehar den i Kullabygdens lantbruksmuseum och är andra ägare på den.
Det är Jonas Blom som kör. Tack för det. Nästa maskin fram, det är en IHC Titan 1020. Det är en av IHs första traktormodeller. De gjorde en som hette Vogul först och sen kom denna Titanen. Den har en tvåcylindrig 77-motor på nästan 15 liter. Det är en parallelltvinn, vilket innebär att båda kolvarna går fram och bak samtidigt. Och därav det här gungandet i traktorn man kan se när den står på gungor. Det är en traktor som såldes i Sverige i några exemplar mellan 1916 och 1922. Just denna är från 1918. Även den tillhör oss på Kullabygdens lantbruksmuseum. Det är Joel Lindau som kör. Tackar! Som hette 36 som var trecylindrig. Och sen kom denna traktor med en fyrcylindrig motor. I stort sett samma kolvar och foder. Det är bara det att man byggde på ytterligare en cylinder. Denna är på fyrcylindrig diesel då, på 60 hästkrafter. Den är tillverkad 1953. Och det var ju verkligen en superstordragare när den kom. Den byggdes för fyra skär på alla jordar. Och det var ju ungefär vad man kunde begära 1953. Dan Svensson kör. Tackar.